här för resten av mitt liv. Yes. Det här har varit en jättehäftig resa. Men för mig så väntar nya utmaningar i höst. Så därför så vill jag avsluta min allsångsledarresa här. Orkestern nu. Signaturmelodin, den känns så otroligt gedigen och traditionell. Och liksom, höjdpunkten är liksom när man har gått ut, sjungit Stockholm i mitt hjärta. Och sen så precis när man har sjungit klart och man står och möter publiken för första gången och ser allas ansikten som är så här, wow, vad ska hända nu? Och alla är så här jättetaggade. Det är en mäktig känsla. Fyrfaldigt leve för Allsång på Skansen som fyller 80 år i år. De vill leve. Hipp hipp hurra, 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 hurra. Allsång på Skansen är ju en folkfest och för mig så är det ju då har sommaren dragit igång, allsången är igång. Det är liksom det är startskottet. Det är kärlek, det är värme, det är familj. Sitta på landstället och kolla på tvn. Det är liksom familjer som samlas, barn, alltså alla åldrar samlas på ett och samma ställe och bara sjunger och har kul och är glada liksom. Något man kollar på med familjen som jag alltid har sett på tv och ett väldigt klassiskt svenskt program. Allsång på Skansen betyder helt ärligt inte så mycket. Men jag har liksom inte varit så insatt, jag har liksom inte fattat så här. Alltså, jag tycker det är kul. Just för att inte jag haft någonting med det att göra. Det är väldigt spännande. Det finns ju ett häftigt DNA tycker jag just i programmet. Och det är ju just det här att publiken deltar. Alltså att allsången verkligen är allsång. Att det är musik som publiken kan ta till sig och delta i. Så länge man vårdar DNA som jag menar att det är det viktigaste i programmet. Då kan ni fortsätta längs som helst. Alla är klara. Alltså på Skansen tycker jag är kul att vara med på för att det är någonting som är tradition på något vis. Det är väldigt roligt för jag känner också när man kommer ut på scenen på Allsången så är man väldigt välkommen. Folk tycker att det är väldigt kul. Och i början av min karriär så var jag nog lite rädd för att vara med på Allsången för att jag tyckte att det var kanske någonting som jag inte passade in i. Men sen så är det ju så, man växer med tiden och man utvecklas och man mognar och allt vad det nu är. Och idag så omfamnar jag det väldigt mycket och tycker att det är väldigt kul att vara med på. Jag är väldigt tacksam och ödmjuk att jag får vara här. Jag tror att det bästa med Allsången är att det är så himla brett. Det finns något för alla i hela familjen, hela släkten till och med. Man kan sitta och titta och känna sig liksom delaktiga och få någonting som de tycker om. Bättre var vår spelman och vår tävling.
ser här, Marklund, titta på det här. Det här är handsytt. Handtag, handsytt med björntråd. Men själva bägen är i ett enda stycke. Så den är trådlös. Förstår du? Så gammal bäg och som modell. Jag håller mig på min kant. Men inombords vill jag skina som en guldtand. En insikt för den drömmen, den är blygsam. Lever som en djup havsström under ytan. Här kommer Pippi Långstrump. Tjula hopp, tjula hej, tjula hopp, så sa. Här kommer Pippi Långstrump. Här kommer faktiskt jag. Hur länge har du suttit här? Sen 10 i morse. För jag har sett dig många gånger här på Allsången. Hur många gånger har du varit här? Oj, jag var här sedan 2003. Och då... Oh shit, en applåd på det tycker jag. Varje år? Ja, varje år. Men kanske missat några gånger. Okej, okay, och då går du upp tidigt och gör i ordning. Och sen så kommer du hit. Och sen så köar du från klockan... Vi brukar vara här 9 och jag är rätt stark så jag bär. Och sen har vi snabba tjejer och killar som springer. Nu, tack. Först av alla. Vad är det här sen Bosse Larssons tid? Ja, de här platserna vill vi ha. För här går de runt och här får man träffa artisten och programledaren väldigt mycket. Här får man plats med ben också. Lite benutrymme. Man vet ju om att de har suttit här med skyltar hela dagen i värmen och nästan smält bort. De har liksom ansträngt sig verkligen. De ger en så mycket energi och då ger man tillbaka energi och då ger de tillbaka ännu mer och så håller man på sådär. Så att det kan ju bli fullkomlig eufori ibland. Liksom. Varje gång jag är här så är jag lite tagen efteråt. För det är så mycket kärlek i luften och publik och scen, det nästan upphör vad som är vad då. Det är ett på något sätt. Det tycker jag är väldigt fint. Som ett kärleksmöte på något sätt. Mm. Det är nästan bättre än sex. Det är bättre. Ja, det är bättre. Smaken av kyssar som dröjer kvar, dröjer kvar. Luften vibrerar av du och jag här. Vi var här. Allt var en lek, men sen blev det svårt. Började tveka, men föll sen hårt ner. Vill du mer? Som en spegelbild fast du täckt intill. Det finns ingen annan som sett mig så. Som en skugga av den jag trott jag var. Nu börjar jag förstå. Jag behöver dig med mig i gamla stan. Nu ikväll, nu ikväll.
ska vara spontant. Det ska bara komma rätt ut utan några hinder. Och det tycker jag, skriket symboliserar väldigt väl när det kommer ut någon som de verkligen har längtat efter. Jag hoppas att jag kommer vara det stora skriket, för jag har ju sett på tv flera gånger när de skriker där. Och jag har knappt kört låten live tidigare, liksom, så det, jag hoppas att några sjunger med i alla fall. Det är dags för Jakob Karlberg! Ja, de här två killarna var här för 3 år sedan. Och då sjöng de om kläder. De sjöng om var man hänger sin hatt och om tröjan man hatar. Men idag så sjunger de att ingen annan rör mig som du. Det är såklart vi pratar om Nolly och KKV. Nu står vi här i fanget. Vilket liv alltså idag. Vilket gäng vi har. Vilket gäng. Det är fantastiskt. Det är dags för Danny Saucedo featuring Malcolm B. Jag kommer sakna, ha dig under mina lakan. Hur dina läppar smakar, vakna bredvid dig. Det sista här, på tungan och framför skriket så är det ju helt... Det är därför man är artist. Det är därför jag håller på med det jag gör. För att få den responsen från en publik och interagera och ha kul med människor, det är nog det bästa jag vet. Det är fantastiskt. Alltså, det är en enormt stor skillnad att sitta i publiken och stå på scen. För att när man står på scen, då är man liksom... Då är man drivande. Och man får en... Man får vara med om allt. Om det har varit någon scen i Sverige som man... Jag har velat stå på, så är det ju den här. Så det är jag liksom inte... Jag har förstått riktigt att jag ska köra Allsången än. Det är helt sjukt faktiskt. Det är jättekul. Du måste ge mig tips. Tips är att... det beror på vad man har svårast för. Men är man väldigt nervös så får man väl tänka att det är bara skitmycket tittare. Det gör mycket om man gör fel. Vilket tips. Nej, men vad är det värsta som kan hända? Jag brukar ju en klocka i en sån. Ja. Om det händer så händer det. Ja, och så försöker jag bara att njuta av den lilla stund man har. Mm. Typ. Sweet to the bitter, oh, if you fall, then we get up, oh.
Hej, Olle. Hej, Petra. Får jag bara hälsa på din basist också? Vad heter du? Göran Backlund. Det här är alltså din basist. Du kör elgura. Men var är trummisen? Trummisen är bakom. Det är traktorn. Den håller takten. Det är alternativ till trummis alltså. Det räcker med en basist till så har man komp. Det ska vara en eller två cylindrig. Ja, annars får man inte det här dunket. Hur känns det att vara med på Allsången då? Ja, det är skitkul. Det är jättekul. Jag blev lite förvånad när jag fick frågan. Jag är ingen sångare direkt. Det funkar. Då säger jag varsågoda. Gången. Det känns lite spännande och läskigt. Ja, det är liksom, vi har gjort ganska mycket hittills under de här tre åren som säger Lulu. Men det här är första gången vi gör något. Vi sjunger på svenska inför många människor. Och, ja, så på SVT. Ja. Ja. Och, det känns som vårt kanske folkligaste och största liksom, happening i vår karriär hittills. Ja. Men jag sjunger med att jag går, ja, eller hur? Ja, det kan ni göra, absolut. Men du behöver inte tänka så mycket på din kamera. Hon kommer springa efter dig. Och jag är då på väg ut till Skriket. Det ska bli jättespännande att spela här på Skansen. Det känns som att det kanske är en helt ny publik, faktiskt. Mm. Än de som brukar komma på våra gig. Mm. Så det ska bli spännande. Se om man kan skärma folket. Väldigt bra. Det är ju klassisk mark liksom med svensk musikhistoria, men samtidigt så får det plats mycket ny musik, så att, det känns jättebra. Alltså det handlar ju om musik, att det är skapandet och att spela tillsammans och lyfta fram som sagt både klassiska låtar och även ny modern musik. Men jag är lite nyfiken på hur du skriver dina låtar. Mm. Ja, men jag tror att först så måste man ha någon form av levnadsperiod när man samlar alla intryck som det här och så. Och sen så går jag hem då till köket liksom och sitter bara framför en vägg och så bara låter jag alla de här intrycken skölja över mig. Och så kommer det ut något av det. Bor du kvar på 27 kvadraten? Ja, det stämmer. Gör du det? Är det sant? 27 kvadrat är allt vi har. Du håller ut, det blir bättre snart. 27 kvadrat är allt vi har. Man har repat här idag. Gått jättebra. Skönt att vara här igen. Man är förväntansfull. Hör du mig nu? Jag har med mig en egen scen. Det är lite exklusivt. Blommorna är på plats, men de ska jag inte kasta ut. Men här har vi då gitarr, bas, trummor, keys. Och min egna scen där fläktarna finns. Kom för att se. Out of hands, love and give it. Can we make a change?
här är ju andra gången jag är med och det känns väldigt kul. Lite mindre nervöst för det är inte premiärgången. Men det är en ganska stor grej att vara med här och få känna att man är liksom en av alla de riktiga artisterna. Så att jag är jätteglad att jag fick förfrågan igen. Jag är absolut inte i närheten av dit jag vill komma. Men jag vill bli så här, alltså megastor. Typ så ABBA-nivå liksom. Om man får drömma. Så det är dit jag vill. Bara en stillbild eller? Ja, det blir som en stillbild fast det ändå är rörligt. Man ser att det rör sig. Det är stillbild, jag vet inte. Tycker du rör sig? Sonny? Benny? När superbitet natura kommer det sorget kreatura judicantus responsura. Och så vidare. Det sitter i! Liksom ser du! Det är så himla coolt att få liksom ena veckan få sitta i publiken och vara liksom ett fan och sen nästa vecka få sitta och eller få stå på scenen och uppköra själv. Det är rätt mäktigt faktiskt. Den stora skillnaden nu när jag är med i år jämfört med förra gången, det är ju att jag är lite gladare. Jag har lite mer lila hår. Nej, men helt ärligt så tror jag faktiskt att det är att jag är lite gladare. Jag uppträdde med Why Am I Crying sist och det var en ganska jobbig period i mitt liv. Men nu är jag faktiskt lyckligare än någonsin och det känns så jäkla fett att få fira det med allsångspubliken. Dansar ni med mig? Drinking straight from the bottle and unlock the door. Heart's beating faster, I can't wait no more for you. My body's screaming and my mind's on a trip. Getting harder to hold back, gotta bite my lip. If there's a limit, I'm breaking it. Just nu så är jag ute och åker en hel del i Europa och så, men det känns ändå väldigt speciellt att komma tillbaka till Soliden och det känns som att jag känner mig väldigt hemma här. Bara när jag kom in här backstage och träffade alla som, jag känner ju typ alla som är här fortfarande och publiken är alltid glad. Det kan liksom inte gå fel här uppe. Det är någonting oerhört speciellt som liksom inte finns någon annanstans så jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är. Jag tycker det var jätteroligt att sjunga med Måns. Det var... Han har precis vunnit Eurovision och kommit tillbaks. Och jag ser hur han är enormt tagen av att vara tillbaks på Skansen. Och så står jag där och intervjuar honom. Och sen så möts vi en låt. Det var ett väldigt speciellt och roligt nummer. Hör du Måns? Ja, Petra. Jag är i alla fall en jävel på att sjunga. Det är sant. Jag är en jävel på tennis.
Men jag är en jävel på att gå ner i bryggan. Är det sant? Ja. Men du, har du vunnit Eurovision? Någonting annat är du väl bra på? Nej, inte så mycket. Alltså, ja. Ska se. Är inte särskilt bra på fotboll. Har aldrig hoppat över häck och vatten, ja. Har inte den fysiken i praktiken. Är jag ganska svag. Ingen vidare på kortspel. Jag tycker inte om när hästar springer. Det kostar allt för mycket i mitt tycke. Den bryr sig vem som vinner. Men det finns saker jag gör. Ingen annan man skulle ha kraft att orka med. Finter och tricks ingen annan kan. Komma till mig så får du se. Jag är en jävel på kärlek. Jag är en jävel på kissa. Jag är en jävel på kärlek. Och alla pojkar tar jag tömmer fickorna. Jag är en jävel på kärlek. Kan jag titta i spegeln här? Det roligaste med att dirigera en kör tycker jag nog är att forma och skapa harmonier och så att säga ge texten uttryck. Det är jag alltid fascinerad över. Och sen naturligtvis är det lite roligt också att vara diktator över 45 personer. Det är inte så dumt. Jag bara njuter av den svenska sommaren, så det är många som gnäller på den och sånt, men jag tycker det är skönt när det skiftar lite kallt och lite varmt och man kan inte riktigt lita på det, ibland regnar och ibland så nästan snöar det, men ja, jag bara njuter av tillvaro. Ingenting är kört, för det är kört. Så jag stampar hellre med på gasen. Tänker inte reparera. Jag tänker inte stryka flaggen. Frågorna. Man just bär på ett löfte om något svårt och ingenting är vårt. Slam, shibidibibam, shibidibibam, shibidibam, bam, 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 si, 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 tjena mig, hör, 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 hör. Blask, blask, regn och plask. Totalt blött. Men så går det när det regnar. Alltså, man tänker inte på det. När man är på scen, då försvinner den. Ska inte tro det blir sommar. Ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrig, för då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blå. Till det behövs lite regn. Jag gör
sommar är ju lite oförutsägbar, för den kan vara alldeles, alldeles underbar och varm och skön och behaglig och sånt, men den kan ju också vara regn och rusk och så. Och speciellt när man har utomhusspelningar så vill man ju att det ska vara fina sommarkvällar. Men den riktiga värmen, den kommer inifrån. Det är värmen mellan människor och min publik ger mig värme. Det räcker bara att titta dem i ögonen och säga att det glittrar så blir vi varma. Ja, det var dans och håll igång mot polugen natten lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Jag var ung och du var han som vi älskade varann. Och jag lovade Det är så otroligt kul att få vara en del av en sån stor mackapär där folk verkligen bryr sig och är engagerade, och det är liksom, det är så mycket kärlek. För mig är det här som att få dyka in i en stor familj som, där alla bara vill sjunga. Det är jättemysigt. Nu vet man ju så här att vetenskapligt sett, vet man att sång motverkar depression. Vi kan ju börja där. Så jag säger till vår ganska dystra temperament i det här, vårt nordiska land, så ska vi nog sjunga, och vi gör ju det. Är det så viktigt att sjunga? Ja. Varför är det det? Nej men man blir lycklig när man sjunger, för när du sjunger så frigörs endorfiner, alltså glädjehormoner. Och det är ju, alltså vi har ju fått sången för att leka oss själva, så att alla måste sjunga. Från öker loge hörs dragspel och gas. Fullmånen lyser som baren av glas. Där dansar Fredrik Håkare kind emot kind. Man är så sårbar när man sjunger. Och det är också då man blir oftast som lyckligast. Så att man möts i en väldigt fin, på en väldigt fin gemensam plats. Och just det att sjunga med, det skapar en speciell energi i det där. Både hos oss som är musiker och artister, och säkerligen hos publiken också. Oj då, vad står på? Oj, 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 oj. Men det behöver inte bli för mycket barnprogram, tycker jag bara. Jag kan sjunga bra låtar. Som att vi svenskar är så liksom låga under hela vinterhalvåret. Sen kommer solen och allsången och vi får sjunga tillsammans. Och då är det liksom som att 8 månaders mörker bara släpps ut och det kommer så mycket energi. Och han tog av sig sin kavaj, sparkade av sig båda skorna, och så spottades ljuset, sa min sköna på LO. Hon var värdig i hela stan, rak i ryggen som en. Att vara tillsammans ett helt hav av människor och bara sjunga och strunt samma om alla textrader sitter eller inte, utan liksom bara glädjen att få köra loss och sjunga, det är jätteroligt. Folk blir lite generade, lite stressade, för de vet att det kommer en kamera, men de blir glada för att de får sjunga. Så att det är liksom en jätterolig kombination. Jag känner en man sen vi föddes som barn. Han känsla för mig är det bästa hos oss. Så att det glänste svart och fint.
man. Men du, Martin, jag vill ha lite lägre på mig själv, på min mic. Massa, ja, mycket mer på jag mig. Jag kan inte sjunga om jag har mig själv. Liksom. Det går. Ja, ganska mycket. Vi testar. Idag då ska jag vara med och sjunga allsång, och det har ju inte jag gjort tidigare. Jag har liksom alltid lyckats komma undan det på något vis. Och, men idag var det inte, idag var det inte så här som att säga, åh gud vad jobbigt, jag ska göra det. Men jag kan inte sjunga, och det tror jag hela svenska folket är medvetna om. Och, men jag kan ju göra mitt bästa, och jag tänkte, ja, det finns ett ställe som jag tycker väldigt mycket om som heter Kosteröarna, och jag tänkte att då klart att vi ska köra Kostervals. Jag kan inte hela Kostervals, och den är med en speciell dialekt som är liksom låter nästan som lite norska, och det är märkliga ord liksom. Men det kommer bli kul, det blir roligt och få se hur det liksom landar. Jag tror att min taktik är att dra några av de första raderna och sen bara ut med micken snabbt i publiken och låta alla få vara med och delta. Ja, det är din. Jag blir glad när man ger micken till någon i publiken som tar för sig, som du vet tycker om att sjunga, förmodligen sjunger kör, det är mycket kör i Sverige, och verkligen som bara, nu får jag micken här, det är tv, och så tar den personen för sig och sjunger fullt ut. Det spelar inte jättestor roll om det är så bra, men liksom ändå njuter och tar för sig, det blir jag glad av. I min värld är alla välkomna. Jag älskar alla. Kärlek och ljus. Oj, oj, den där killen alltså. Han vet vad han kan svara. Han har gått mediaträning, den där killen. Kolla på honom. Han har varit allsångsreporter. Var är alla? Jag vill ge allsångsmycket till någon nu. Man vill ju gärna stanna upp. Och ge dem så se liksom, riktigt peppad ut. Och entusiastisk. Men gärna någon liksom äldre kvinna, någon tant som är riktigt sådär, har laddat upp. Och som kan de här låtarna utan och innan och verkligen väntar på sin chans. Mm. Sin, you know, 5 minutes of fame. Mm. Eller 5 seconds of fame. Mm. Man letar efter någon som ser hungrig ut liksom på att, att sjunga lite. Som verkar, någon som kan tänka. Eller någon som verkligen inte vill sjunga, det är också väldigt roligt. Jag vet att jag har ett jättesvårt ord i låten där jag har... Ska jag stryka ut den? Det är något såhär, kärleksregrullade tri. Något såhär, då ska jag stryka ut den. Du då, Bruno, vem är du i allsångs micken till? Någon jag... snygg tjej! Ja. Oh, Bruno är singel! Det var jag verkar kärlek för mig. We'll start with the easy one. Yeah, all right. Summer is short. Summer is Sommaren är kort. Sommaren är kort. Bra. Michelangelo, Mr. Svarado, sommartider, hej, hej, sommartider. Diggelo, diggelej, alla tittar på mig. Jag vill bo i en svamp, annars får jag kramp. Svamp. Det finns hopp för min kropp i en mullig sopp. Say it one more time. No, that was good. Sommaren. Sommaren. Sommaren, ja. Nej, sommaren. Sommaren. Good. Är kort. Är kort. Bra. Sommaren är kort. Ja, det är perfekt. Sommaren är kort. That's the hardest I've ever tried. I know, I know. But you did good. Vi började med en kul idé som vi kallar Min allsång. Och det är så roligt för att ni har verkligen skickat in så otroligt mycket videos och de är så fina. Snurrar runt i en stad som glöder, som viskar, bli min inna. Sommartider, hej, hej! Men roligast är det förmodligen för den som har skickat in en video och kommit med hela vägen hit till Allsång på Skansen. Sommartider, hej, hej, sommartider.
Varje månad den 24, men i samma stund som lönen går att nå. Ska det genast ut och handlas, hela klädskåpet förvandlas och sen var smurigt aldrig mera. Detta nudlar ifrån Tokyo. Ha husvagn, tralalalalalala. Man ska ha husvagn, då för då blir man glad. Och sen kommer det så här: fem minuter, bappa, fem, ja. Och så vidare och så vidare. Det var bra, va? Hjälp! Fem syskon. Det blåser. Bakom scenen så är det ju alltid massa stoj och kramar och folk är så otroligt trevliga. Man dricker kaffe och mackor och... Alltså jag älskar ju de här dagarna när man bara får stryka runt här på Mysiga Skansen och hälsa på alla folk. För det är lite som en firmafest typ. För det är alltid andra härliga artister som man ofta känner sedan innan. Och så kanske några nya som man lär känna. Det är mysigt häng helt enkelt. Man vill aldrig gå härifrån. Det finns ingen attityd här. Och det är så blandad och härlig skara. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Det är värt att leva fattig en dag om man får vara kung för en dag. Panama. Showtick! Showtick! Är det för styrt liksom på låtan? Är det så här cowboy rock liksom? Ja, jag vet inte riktigt. Jag ska raka bort lite skägg, tänker jag. Göra mig extra fin för ikväll. Jag brukar faktiskt raka mig innan mina gig. Man känner sig ren. Just nu känner jag att det här är den optimala längden. Det är någonstans vid örsnibben. Så man använder öronen som måttstock. Ja, nu ska jag sminkas också. Då syns vi sen. Vi är här för att skapa den där kaoset ni behöver här på Allsång på Skansen. Grabbar, vi har en ny låt och låten är väldigt enkel att dansa till. Vi ska lära er just nu så att när vi kör, då är ni med och ni kan låten. Kolla nu, vi kör sakta. Okej, okay. Grabbar, är ni redo? All right. Okay. Varsågod, okay. Är ni med? Okej då. Yeah. Det är enkelt, de går ner. Upp, ner. Med höften. Ner, stopp. Oh. Det är enkelt, de går ner. Gör vilken dans du vill, alltid chill. Langade skavar och lite till. Frågan är här, är det party? Dansen från Gavia ända till Bali. Dansar så vitt tills de kallar det darling. Allt ingen standard och inget ovanligt. Det är okej, okay. Bara gör din grej för mig, hey. Från var det kommer som då? Jamaica har sin näsa. Dansen finns så gott om.
Man vill vara här. Det är fantastiskt med Allsång. Ta mig tillbaka till när allting var så stort. Ta mig tillbaka till innan allt jag än har gjort. Man fick vänta, man fick längta när tiden var så lång. Ta mig tillbaka till de stunder jag vill känna. Verkligen känslomässigt att gå ut här på scenen. Just för att jag hade bestämt mig för att nu när jag går ut där, då är det jag och publiken. Och då vill jag bara säga det jag känner. Så att för mig så fanns det liksom inte så mycket förberett. Utan planen var att bara säga det som kom rätt ut. Och det var jättetufft. Det här har varit en jättehäftig resa. Men för mig så väntar nya utmaningar i höst. Som låtskrivare och artist, som är mitt vanliga jobb. Och därför så avslutar min allsångsledarresa här. Mitt sommarjobb är över med det här. Så därför så vill jag passa på att tacka er från mig själv så otroligt mycket. Det här är svårt alltså, men all den glädje och kärlek jag har fått från alla er, det har varit helt otroligt. Och titta på er, alla era leenden och ögon och så här. Det är så ynnest att jag har fått vara med om det här. Och jag kommer minnas det här för resten av mitt liv. Yes.
kör oss samman. Och det är det som tog mig hit. Jag är så lycklig över att avsluta det på det sättet också. Jag ska bjuda på en låt som jag verkligen älskar. Och den är till er. Superhärliga människor. Den har berikat mig med upplevelser som jag verkligen kommer minnas. Det är så här, varenda tisdag har varit någonting som man verkligen kan skriva ner och titta tillbaks på och bara, wow, jag fick vara med om det här. Såret tog mig en hundradels sekund.